som lägger på magen och sen tar man fram det nästa gång när de säger att det ser ut som du har skit i poddis så bara ja men förra gången sa de det okej. Så att man spar lite på det och inte liksom går upp på målen på en gång. Jag tycker Oskar Lindros är superbra för att han lyckas på något sätt skriva texter som är lätt att relatera till och som inte är pretentiösa liksom. Jag hoppas att publiken ska känna glädje för det är lite vad jag försöker förmedla. Även om det här budskapet kanske inte är jättelyckligt i låten så tycker jag att det finns ett hopp där. Olle, med från och med du. Sen var du min. En tredjedel av den jag var går hem. För en är krossad, en är din. Det här är slutet på vår film. Oh. Från och med du. Och igen nu då. Från och med på blåa i april i telefon i nya jeans men jag har samma tross och går och röker samma mat och ro jag minns och ändra sen ifrån vår film ska jag alltid vänta på vår tur från och med då. Olle, ja, lite kramgott där på slutet tycker jag nog. Laila, ja. Du ler. Ja, Olle. Jag måste ju säga så här att förra veckan gjorde du ett sånt fantastiskt nummer. Så det numret är fortfarande färskt i mitt minne. Och jag måste säga så här, du gjorde ju självklart det här väldigt bra. Men du är så mycket bättre än den här låten. Jag är ledsen. Fel val, men du briljerar. Och förra veckan, det är det jag tycker tittarna ska ha sitt minne. Och jag hoppas att de ringer och röstar. Tack så jättemycket. Ja, det är Olle. Jag kan inte riktigt smälta Josefins kommentar där inne så att jag fortsätter med lite prydnad där. Du missade bollen totalt. Den kom inte i idolmålet. Det här är den musiken du inte står för. Eller det blir plattfall. Du måste ha mer funk i din röst. Alltså. Ja, jag tror det också. Så är det. Ja, jag tänkte säga gladast ikväll är nog Oskar Lindros som har äntligen fått höra sin låt här med riktig sång. Men den här popmackan har alldeles för lite tuggmotstånd. Och jag tycker du kan bättre. Välj låtar som är lite mer utmaning för dig tycker jag. Okej, tack så mycket. Ja, Olle, kom tillbaka hit. Så ska vi ha en skola i hur man hanterar de kära vännerna i jury. Men först så tar vi en...